Vår kundflora fokuserar på precision och kvalitet. För att säkerställa att vi kan nå alla våra kundkrav krävs en hög automationsgrad för att kunna leverera stabil, hög kvalitet med precision över tid. Vi har med nollfelsvision där vi strävar efter att kunna leverera ett PPM-fritt flöde till våra kunder. För att säkerställa det krävs det en intern logistik som är automatiserad. När vi valde vår samarbetspartner ville vi lägga fokus på någon som delar vår vision. Och i urvalsprocessen var framträdde Toyota som ett tydligt alternativ.